morgon. Mobilerin Team Okuma här. Vi är ute på lite sen sommarfiske efter abborre. Eller tidig höst om man så vill. Under dagen idag så hoppas vi på att fånga fler av såna här. Så tänkte jag passa på att snacka lite om en haspelrulle som jag har använt till en stor del av mitt abborrfiske i år. Så häng på, får vi se om det blir fler såna här vackra fiskar. Tänkte jag snacka lite om en rulle som jag har använt till mycket av mitt abborrfiske i år. Och det är ETX Carbon från Okuma. Det här är en 2500 modell. Finns från 1000 storlek och uppåt. 2 olika utväxlingar. Det här är en högutväxlad och det finns även en normal eller lågutväxlad om man så vill. Fördelen med många Okuma-rullar och ETXen är att den har något som heter Cyclonic Flow. Det är en funktionalitet i rotorn som gör att när du vevar, tar hem lina, så torkar den upp. Den skapar egentligen en luftström kring rotorn, kring spolen, som gör att linan torkar, du får längre kast och en behagligare fiskeupplevelse. Det stänker inte lika mycket vatten helt enkelt när du kastar. Dessutom så gör det så att den torkar upp bättre och du får en rulle som håller längre. Utöver det så har den någonting som kallas Torsion Control Armor, och det är att hela rullhuset är förstärkt. Vilket gör att när du sätter stor press, fightar stor fisk eller liknande, så håller alla delarna på plats. Risken är annars när du sätter stor press att rullhuset ger med sig och då all fin mekanik kan röra sig och kuggar kan kugga ur och så vidare. Det slipper du med TCA eller Torsion Control Armor. Som jag sa så finns den i 2 olika utväxlingar. Och generellt sett så väljer jag gärna en högutväxlad när jag fiskar beten där jag vill ta in slaktlina. Till exempel jerkbait eller jiggfiske med långa lyft. Så man snabbt får in slaktlinan och har kontroll på vad som händer. En lågutväxlad föredrar jag om jag fiskar dropshot eller mer finlir helt enkelt. Få hem betet lite saktare, lite mer finessigt. En detalj som jag verkligen kommer att gilla på ETXen är handtaget, så kallat TGT grip. Det är ett gummerat handtag, lite räfflat, som ger ett riktigt bra grepp även med blöta eller kalla fingrar. Det sista man vill är ju att tappa greppet när man ska kroka en stor fisk. Kanske inte. Kolla. Vilken fin. Det är ett sånt där tillfälle när en högutväxlad rulle verkligen gör jobbet. Så ett långt lyft från botten och i droppet så kom hugget. Hade jag inte kunnat ta in linan så snabbt hade jag aldrig känt det, skulle jag tro. Så att, riktigt fin. Tänker att det är något vi är på här. Kanske finns fler fiskar. När det kommer till att välja storlek, det finns ju en mängd olika storlekar, så gör man ju det efter teknik eller art. Helt enkelt att ju mindre fisk desto mindre rulle kan man tänka. Det fina med ETXen är att den också är saltvattensskyddad. Så att en storlek 3000 kan du till exempel i Sverige fiska både gädda och havsöring till exempel. En detalj som inte är helt oviktig, i alla fall om du frågar mig, är ju utseendet på rullen. Man gillar ju snygga grejer, så enkelt är det. Och med ETXen har Okumas designers gjort ett superjobb. Alla detaljer är såklart genomtänkta och finns där av en anledning. Men de är dessutom jäkligt snygga. Svart och silver, vad kan gå fel? Så om du är på jakt efter en riktigt bra rulle, en haspelrulle, till ditt fiske oavsett art, så kolla in ETXen. Jag kan lova att du inte blir besviken. Framförallt inte när du ser prislappen. För så enkelt är att det är otroligt mycket rulle för pengarna. Superbra grejer. Nu ska jag ta en sista borre innan det är dags att åka hem för dagen. En till i droppet. Bra stimmer var det där ute. Fina fiskar. Nu ska vi se.
Missa första hugget. Men sen kom det en till. Ett rätt stort stimmerborre där ute, så att det gäller att få i grejerna lite fort igen. Man har chans på en till.